Hallå där, Arvid där från Autoryd. Dags att utse den vinnare på vår lilla polemaskinstävling. Det var inte så liten egentligen, det var ganska stor. Men det är en liten fin maskin. Minikötan var det ju. Komplett där med trissor, dubbla batterier. I alla fall rutan, jäkla fin. Och den lyckliga vinnaren. Vem är det då? Men de får på den här lappen. Stort grattis säger vi till Jarlo Nicka. Jarlo, du kan dra ett mejl till kundtjänst info@autorub.se och förse oss med dina adressuppgifter och så skickar vi ut din väldigt fina vinst. Stort grattis. Ja, bra zoom.